Välkomna till min YouTube-kanal. Här har vi min vän Jakob. Som ni ser är en psykopat, men har också en YouTube-kanal. Jag ser där igen, Jakob. Ja, som ni ser imorgon inte bra. Men om ni vill veta ett tip på att få bort såna här kompisar. Jo, då är här två tips. Tips 1. Radera mobilnummer och ja, sånt. Så kommer du aldrig få se den av minen. Ja, tips 2. Döda honom bara. Så jävla gett det.